ring igen. Jag har hjälp lite här. Nej, släpp du. Jag kan inte släppa mig här. Ja, men gud, jag har också kallat. Ja. Ja, det är just det. Det kommer Siri också. Ja, men titta, där är Siri. Ja, hej, Sandrovan. Hej, Siri. Hej, Siri. Du, jag tror inte det är någon hemma där. Jag tror hon hör illa. Ja. Hej Siri! Hej, jag tror vi får vänta här utan att prata med henne. Ja, ja, du förstår att väntan, det är någonting som är kul. Det gör vi ofta, Viljer. Ja. Ja. Titta på pojken lilla här, ser du. Hej unge man! Jag kommer här, ser du, så vi får lite ungt här på väggen. Vi ska hämta Estrids. De saknar oss. Kom nu.
nej, ingen gläntans lider. Väntans lider, sa jag. Nej, men det kan du höra ju ingenting. Du får ju vrida på det du har där. Väntar ni in på någon? Va? Ja, det skulle väl vara att en ny radioaffär öppnar här. Men då får man väl vänta till dödagar. Det är nästa vecka, det.